Bif nummer 4, summan av två decimaltal är 0,75. Så summan 0,75 betyder att en term adderar med en term. Så jag säger, ge ett exempel på de två talen. Kan vi säga 0,3 kanske? Eller 30? Sen 0,45, det går bra också. Vill ni skriva 0,70? Adderar med 0,05, det är också okej. Det är också 0,75. 0,74 vill ni skriva. Och 0,01. Det finns oändligt många lösningar på den här. Jag ska ge ett exempel. Så 0,50 kanske. Och den andra blir 0,25. Det finns mer. Summan, så ni kan inte använda en annan. Ni kan inte använda subtraktion, bara addition. Därför att summan har någonting att göra med addition. Inget annat. Så vi ska titta. Så 0,65 adderar med 0,10. Det är också 0,75. Så det finns massor av lösningar på den här frågan.